I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a fan, I know I'm about to blow, oh, when you done? They try to take my floor, I take their ass for ransom. I know that I'm gone, they see me blowing up, now they say they want some. I got two twin blocks. Yo! Snapchat DL3. Yo! Det är ingen fara. Jag ska vara hemma klockan 3. Nej, klockan 5. Jag är med min kompis på vägen till skolan. Han heter Bob Lige, aka Chris Bob HD Boy. Ja. Okej. Okay. Yes. Hej då! Yo, hej då! God damn it. Vem är det? Din bror. Ta bort det. Hej då! Högaren i skolan. Hej då! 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 Nej, det är kort. På riktigt? Nej. Snapchat del 3. Varför säger du? Nästa Stjärna Brink. Han skrämmer mig. Byta till tunnelbanan. Och jag tog hans tips. Extra magi här. Hallå, det du kommer göra magi nu. Extra magi. Jag lovar att jag har ett gott här. Är du säker? Jag lovar att jag har ett gott här. Här är min bästa. Åh, igår. Här. Är det magi? Så, wow. En magi, som det är magi, drabbar ni. Ah, you don't. A Bob brukar ha handskap så här hela tiden. Jo, kallar det så här. För din hår, man kan se din hår. Idag är jag fett trött. Det är då alla var trötta. För vi hade lång dag. Vi stod där trea. Take my floor, I take the ass for ransom. Hej allihopa, välkommen till Chris Pop. Och idag jag vill berätta om varför vi filmar inte, alltså varför vi filmar kort Snapchat. För att vad ska jag säga? Vi filmar bara kort för att jag vet inte varför, men Dildo kan berätta varför. Hej allihopa. Vi filmade inte jättemycket. Vi försökte filma jättemycket. Men problemet var att vi får inte filma i skolan. Och det var där. Och det var därför. Om vi lagde upp den här Snapchat del 3, så det skulle vara typ 1 minut, 2 minuter, och det är tråkigt att se en jättekort video. Så vi tänkte att avsluta hela Snapchat del 1 och 2 och ska inte göra 3 eller 4 eller 5. Så vi kanske gör typ en vlogg eller pranks som vi gjorde förut. Men ja, vi ses i nästa video. Ja, vi ses i nästa video. Hej då! Bye! I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a fan, I know I'm about to blow, when you done? They try to take my floor, I take their ass for ransom. I know that I'm gone, they see me blowing up, now they say they want some. I got two twin blocks, turn you to a dancer. I see two twin eyes, leave him on a banner. And I got two thick thighs, wanna link the game. I got red, I got blue, what you want? The Chanel of Balenciaga.